Hallå mina prinsar, jag hoppas att det kan omra mer. För det är med mig i alla fall just idag. Trots att jag har en liten boven som slickar på mitt ben just nu. Men hej och välkomna till en helt ny video. Vi sågs ju redan igår och i förrgår, för vi kör ju en liten helgserie på kanalen den här helgen. Och det är nämligen så att igår så var jag nämligen på IKEA och shoppade, inte loss, för att jag köpte inga ordentliga möbler och liknande, men mycket inredning. Jäkna är väldigt intresserad av vad det är jag har köpt, så jag tycker att vi ska gå igenom allting jag köpte igår på IKEA. Och ifall ni kanske kan få lite inspiration och ni kommer förstå vad jag ska lyckas åstadkomma här hemma, bland annat i min balkong och sovrum. Så jag tycker att vi ska köra igång så den här videon inte blir alldeles för lång. Är ni på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med glädjeplanfamiljen. Följ med mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför den här YouTube-rutan. Den här videon kommer vara lite kortare än vanligt, för att jag brukar ju alltid prata lite mer och så. Men det är nämligen så att jag kommer åka iväg senare idag, och det kommer ni kunna se på mina medier. Så är ni intresserad av att se vart någonstans i Sverige jag egentligen håller hus, då jag inte kommer vara i Stockholm, utan jag ska åka söderut. Jag brukar alltid vara norrut, men nu ska vi upptäcka södra delen av Sverige. Super taggad. Men vi rullar mitt intro, kör igång med den här videon och går igenom lite saker helt enkelt. What? How? Jag längtar efter den dagen som jag har gardiner och liknande här inne, så att det inte ekar så här hemskt. Och jag tänkte vi kan börja med de sakerna, för det är typ det tråkigaste av allt. Jag har köpt gardinstänger. Jag har inte köpt en, jag har inte köpt två, utan jag har köpt många gardinstänger. Och de här har jag köpt för att det är flera olika rälsar, heter det så? Rälsar. Precis så, exakt, bra där, Kattis. För att de här har jag tänkt att ha inne i mitt sovrum, så jag ska kunna ha både mörkläggningsgardiner och andra gardiner för att kunna göra lite fint helt enkelt. Så jag tänker att jag ska ha det hela den här väggen där jag har ut mot min balkong. Det har även balkongdörren. Och sen har jag mitt fönster här, så skulle man även kunna kanske slippa. Jag är lite sugen på att måla om den här väggen för övrigt. Så det är den som kanske spelar lite roll hur jag tänker göra egentligen. Men för att vilka olika färger man har på gardinerna kommer ju påverka känslan på rummet. Och då kanske jag kan ha vita väggar och ha gråa eller rosa gardiner, ni förstår, man kan variera lite. Och ut på min balkong har jag köpt bara sån här enkel gardinstång helt enkelt, där det bara får plats en gardin i rälsen, för att jag behöver inte ha mer där ute. Där ska vi inte ha mörkläggningsgardiner eller liknande. Så att det var det som var det tråkigaste tycker jag. Vi kan även ta en tråkig lampa. Jag behövde en taklampa, jag hittade en taklampa, sån här, ni vet, kupollampa för, vad var det, 60 kronor. Jag bara, den här blir jättebra. Sen hittade jag den här gick väl på typ 100-ish. Så tänkte jag, men den här är lite snyggare. Så den ska jag sätta i min hall, för jag äger fortfarande inga taklampor. Jag har en taklampa i hela lägenheten. Och hallen känner jag är lite jobbig när man har precis varit ute med jäkna. Och sen så är det tok kolsvart in i lägenheten, man ser inte någonting när man kommer in. Så jag måste gå in på badrummet, tända badrumslampan för att kunna få ljus ut i hallen. Så det känns som en prioritering. Sen så ska vi leta lampor in till resterande del av lägenheten. Jag hatar lampor. Lampor är så svårt, så man har ingen aning om vad man ska köpa. Vi fortsätter. En sån här tråkig, gud vad tråkiga saker jag visar upp. Åh, det är så hemskt. Det kommer roliga saker, lovar. En sån här hängare man kan ha på bakom dörrar och liknande. Så den här tänkte jag ska ha bakom den dörren, så kan jag hänga morgonrockar och liknande. För till exempel den här brukar jag dra på mig när jag kommer hem, när jag inte pallar gå runt i jeans eller byxor på det sättet, så har jag den här på mig. Vi har fortsätter på det tråkiga temat. Jag köpte gardinstänger på sidan. Vi köpte vad heter det här? Det heter, jag kommer inte på det, jag tappat helt. Jag köpte såna i alla fall, för de här ska jag ha i hallen tänkte jag, för det är lite finare än de fula gardin. Jag vet inte vad det heter. Det heter ju inte gardinstänger. Vad heter det där? Vet du vad det heter? Gud, hon är ledsen på mig, det syns. Sen så vi fortsätter. Såna här grejer till gardiner och flera saker till gardiner. Och så lyfter upp hela den här påsen. Jag fyllde två stycken och lite mer. Jag köpte den här. Hur snygg var inte den här? Både att kunna ha vatten i, alltså det här är en sån här mjölkkanna, typisk mjölkkanna. Man tänker ha lite fina blommor i den, men även kunna ha och hälla vatten. Jag har inte tänkt så mycket längre än så.
Dessutom, jag köpte en sån här extra kabel till min lampa som är en sån här adapter så den går in i min eluttag. Jag hoppas jag köpte rätt. Ja, det hoppas jag. Så att jag ska kunna helt enkelt använda min taklampa. Dessutom, nu köpte jag kaktusar. Och ni kommer förstå varför jag köpt kaktusar. Kaktusar är bra för mig som inte har de grönaste fingrarna, men jag försöker gröna fingrar, så är de här underbara. Jag har faktiskt, undrar vad den är. Den är nog uppe här i dalen. Jag har två stycken som faktiskt har överlevt sedan 2020, och det är ändå några år sedan. Dessutom, såg ni videon, jag blev överlycklig att jag hittade skedar. Jag hittade teskedar separat så man inte behövde köpa gaffel, kniv, matsked. Kan jag bara köpa tesked, för jag har inga teskedar. Så det blev 8 stycken helt enkelt. Jag tänkte först ta bara 4, men det blev perfekt. De var hyfsat billiga så man kunde köpa 2. Dessutom, flower! Jag köpte en blomma. Jag tyckte den här var jättefin. Sen har jag redan otroligt mycket krukor och sånt där. Så jag tänkte att det där behöver jag inte engagera mig i att köpa när jag väl var på Ikea. Sen, min kärlek för musgröna. För er som såg videon vet hur lycklig jag blev när jag hittade den. Minns ni ifrån när jag bodde i Uppsala, när jag hade mina ljusslingor på väggen så här vid min säng, då hade jag en murgröna och jag mätte den där murgrönan, den blev över 4 meter lång. Alltså de här, de var tjuff, så den trivdes verkligen jättebra där. Och av den anledningen så intalar jag mig själv att jag är bäst på att ha murgrönor. Sen ska vi inte prata om hur många murgrönor jag har dödat, men de är fina ifall man lyckas få dem. Gud vad fint det såg ut när det stod lite grönt på. Där. Vi ska gå igenom allting, jag ska ställa ut det här så fint som möjligt i en video, men inte nu, utan det kommer få bli när jag kommer tillbaka efter min resa. Vi har en hel påse kvar, så att jag hoppas att ni fortfarande är taggade på att kolla på det här, för att we're not done yet. Jag... Kolla vad sur. Det är i den här som jag har tänkt att ställa mina kaktusar. Kul va? Sen vet jag inte hur många det är som får plats, men jag tänkte att jag kanske ställer in 2 stycken, och sen kan jag ha ett mindre, större ljus i den här också. Antingen att den ska stå på balkongen, eller att den ska stå här har jag tänkt. Eller kanske bredvid mina garderober. Så skärmigt att det ligger massa strumpor där uppe, så där uppe också nu känner jag. Sen, jag har ju planerat inför mitt fix på min balkong. Jag har inte hunnit det, och sen har ju allting med jäckna hänt och jag har inte vetat liksom ekonomimässigt, ska jag köpa utemöbler nu, ska jag vänta, nu börjar reor så det kan ju vara perfekt timing att köpa utemöbler nu. Men vi måste tänka lite ekonomiskt, jag har inte gjort det av pengar, det är nog ingen. Men, jag har en idé om hur min utemöbel ska se ut, jag har inte hittat den, jag har inte köpt den, jag har ingen aning om vart jag ska hitta den någonstans. Jag har en idé. Så jag har köpt saker till min utemöbel som jag fortfarande inte äger eller har sett. Men vi kan börja med en filt. Den här var liksom lite grov, inte grovstickad, men den har ett väldigt grovt mönster som gör att den är lite hålig. Tyckte den var super super fin. Dessutom så köpte jag den här för att den hade fina volanger. Och den här var lite tätare i sin stickning eller vad man ska säga. Så de här två såg väldigt mysiga ut tillsammans. Och sen... Jag saknar min lilla fjällen-vibe, om man ska säga. Och där hade jag mycket plädar och liknande. Så den här är mycket tjockare. Och sen hade den jättefina såna här. Och då tänkte jag att då skulle jag kunna ha det på min utemöbel. Så ska de här ligga så här. Kolla vad fint! Jag trodde det blir jättefint. Man kan inte ha för lite filt. Om mamma ser den här videon så ber jag dig klicka ut från den här videon. För att du har sagt åt mig att inte köpa mer filtar. För att jag äger redan för mycket filtar. Men om inte jag använder filtarna så kan ju... Hon får dem. Så, vi har kommit in på mera gardingrejer. För hur många så här behöver man? Alltså helt ärligt talat, jag har aldrig haft gardiner. Jag har haft persienner. Det är det jag är uppväxt med. Jag hade ett par gardiner uppe i Härjedalen. Men de la man bara in på den här gardinstången. Nu har ju inte jag sådana, så jag har ingen erfarenhet av sånt här. Så jag köpte många. Vi har även mera krokar till själva gardinstängerna. Till gardinerna, så heter det. Så köpte jag även svängar. Eller, nej. Som jag tänkte jag ska ha ute på min balkong så att jag kan dra gardinerna så här. Än att det bara är så här, och sen så. Så sitter de ihop så här. Tyckte jag var jättesmart. Det hjälptes jag och en man på Ikea. Har ni inte sett videon från igår så gå in och kolla på den. För det är lite kul när jag och en gubbe står och diskuterar hur man gör med gardinsängarna. För det är en rymdraketsforskning. Så, jag köpte dessutom till min soppa.
som jag fortfarande inte äger eller utemöbel. Jättesnygga överdrag till kuddar. Och de här är jättestora. De här är 65x65. Och de har ett otroligt mjukt tyg. Så det är inte vanligt tyg, utan det är något annat konstigheter. Jag vet inte, men jag kan varmt rekommendera det. För jag tänkte att det kan bli jättefint tillsammans med filtarna. Och jag är nog den enda som lyckas gå ut från Ikea med enbart beige ljusa saker. För att det finns ingenting i de här påsarna som har varit mörkt. Om man tänker efter. Jag skulle säga att jag är proffs på att hitta ljusa beige saker. Och jag har ändå försökt liksom så här. Kattis, du ska inte bara ha ljusa saker i lägenheten. Så! Jag köpte faktiskt lite gråbeige gardiner. Till min balkon. Det här är väl det mörkaste jag... Nej, det är faktiskt den här filten. För jag tänkte ju, Kattis, jag kan inte ha allting vitt och beige. Så det blev lite grå, beige, brun, inte vet jag vad det är för färg. Fin var den i alla fall. Den är 2,50, så det blir säkert jättebra. Så den här tänkte jag ha ute på balkongen. Men ifall jag blir missnöjd. Så köpte jag ett par vit också. Nej, men jag tänkte jag ska ha båda två ute på balkongen. Så att det kan bli riktigt, riktigt bra det här, tror jag. Så blir det lite mysigt så här när det blåser och så fläktar och sådär. Eller när det är extremt varmt så kan man dra igen så man får lite skugga. De här är ju inte liksom mörkläggningsgardiner, utan det här är bara gardiner som är gardiner. Jag vet inte egentligen varför man har gardiner som inte är mörkläggning. Det är väl för att det ska se snyggt ut. Och så sägs det att det ska skydda mot sol. Så att jag tror jag lyssnar på vad andra säger. Men det här var det här allt? Det känns som att jag har missat någonting. Har jag missat någonting? Just det, jag köpte hundmat och massa sånt där, men det har inte med Ikea att göra. Tyckte ni att det var kul det här? Jag saknar att göra lite såna här hauls, shopping hauls och allt möjligt vad man har gjort, så här kläder eller inredning. Vad för videos vill ni se mig göra framöver? Vill ni se liksom när jag ska fixa i ordning allting på min balkong, när jag får hem möblerna som jag fortfarande ändå inte hittat? Samt jag ska dekorera här inne. Jag ska få tag på ordentliga... Vi ska få tag på ordentliga kuddar och liknande. För jag har ju som sagt bara prinsess på slakan och allt möjligt just nu. Och jag har två par kuddar som jag inte sover med, som har så här vittrat sönder, ni vet. För att de är så gamla, eller man har liksom sovit på dem så länge. Så jag tänkte jag ska unna mig ordentliga kuddar, ordentliga täcken och liknande. Vart handlar ni inredning? Ge mig tips både på nätet och vanliga butiker. Vart föredrar ni att gå och kolla på inredning? Vart tycker ni att jag har lite extra fina saker? Kanske inte riktiga så här Ikea-saker som alla andra har. Utan möbler, accessoarer, eller heter accessoarer? Inredning. Kommentera det jättegärna nedanför, det får bli dagens fråga helt enkelt. Men så här, jag kommer plocka ut lite det här lite snabbt. Sen så ska vi göra en video där jag dekorerar ut allting. Så jag kommer i princip lägga det tillbaka i påsarna, men inte blommorna. Så det är ju nämligen så att jag kommer åka iväg. Är ni på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med glansbladfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här YouTube-rutan som är just nu. För att jag som sagt kommer åka iväg. Jag vet själv inte riktigt vart vägen tar mig. För att vi ska åka på roadtrip. Jag vill jäkna. Och vart vi tar oss, det återstår att se. Vi kommer åka på jobb, så det beror på dag till dag vart jobb är. Och vart det är fint väder, tänker jag. Så, jag hoppas att ni får fortsätta under en underbar dag. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här helgserien. Har ni inte sett de tidigare två videorna, gå in och kolla på dem direkt efter den här videon. Så syns vi när vi syns. Och när vi syns nästa gång, glöm nu inte, var dig själv, älskar dig själv alltid. Och glöm inte att life is good. För life is good. Puss, love you, bye! I'm so fucking happy, you're on.